fan vad kul, nu kommer jag haka mera. Nej, det är ingenting jag sitter. Idiot. Fuck off! Fan, jag vet inte vad jag pratar med. Fan! Först blir det så, vill man, jag är dum i huvudet alltså. Watch it, Wensum, jag först... Du vet att det är upp till mig, jag vill inte förstöra sig, men alltså, fan, jag är så där... Det värsta av allt är att vill man gråta. Fy fan, jag aldrig mått så fucking dåligt i mitt liv. Först är dum i huvudet, jag förtjänar inte det här, fan! Tyck om någon du såg mellan oss, nu vet ni vad det är. Skitspel alltså. Brorsan, det är alltså uppkontakten med mig. Är du falsk? Jag ser fucking idioten.